Hallå då och välkommen till föreläsningen för Kursplan 3 webbapp. Det blir inspelad idag då vi imorgon är en sväng i Kalmar och pratar med våra kollegor för webbprogrammering där. Min tanke idag är att vi ska titta igenom det som kallas templates och slots som är en del av det här Web Components-begreppet eller samlingsbegreppet för lite olika tekniker som vi använder då för att skapa våra webbplatser med hjälp av de här Web Components. Så det är egentligen det vi kommer göra idag. Lite uppdateringar generellt. Nu ska det fungera med den här LLM feedback-fliken i Canvas. Jag hoppas att ni tar tillfälle i akt. Berätta gärna för mig i någon tråd någonstans på någon Discord eller liknande vad ni tycker om feedbacken. Är det värdefull feedback? Och lite så. Hade varit trevligt att se. Jag ska se om jag kan fixa en tråd som kopplar ihop det här lite grann så vi vet att det liksom funkar som det ska. Liksom. Så det är det som vi kommer fokusera på idag. Egentligen så hade jag tänkt även ta upp det här med de här required, min length, max length och så vidare. Attributen som vi kan sätta på de här olika formulärfälten. Jag tycker dock att artikeln går igenom det på ett ganska så genomförd sätt eller så fyllestgörande sätt, så jag låter artikeln stå som den står och sen får ni använda den. Ställ gärna fråga om det är något som är konstigt. Det är väldigt värdefullt att kunna använda de här inbyggda validatorerna av data som då finns i HTML-elementen. Men låt oss övergå till det som egentligen ska handla om idag och då de här templates and slots. Jag har i det som är då kursreport för webapp. Den ligger under exempel, lectures 24.03. En liten applikation som då heter templates and slots. Jag har skapat en index på en HTML-fil. Jag laddar in en style.css-fil. Väldigt, väldigt enkel. Vi använder de här klassiska standardgrejerna som vi har haft sedan typografi i kursmet 1. Så det är egentligen det enda som finns i den filen och jag har skapat en liten main container som har någon form av marginal runt om sig. Lite så här. Sen hade vi ju indexfilen och vi har ju den här main.js-filen som ju vi är vana vid att importera och skapa de här custom elements. Så i det här fallet så kommer det bli en produktlistning och en single product i det här sammanhanget. Som vi då ska försöka då göra något roligt av idag och visa på de här templates. Så ungefär någorlunda det som vi gjorde i kursmandat 1 egentligen i lagret då. Och så ska vi så använda då templates och slots för då att illustrera det på ett smidigt sätt då. Som vi ser i vår index.html-fil så har jag lagt in en rubrik. Jag har lagt in ett stycke som har texten med ett stycke. Sen har jag en template, den delen som då har ett ID, product list template. Väldigt viktigt att vi har ett ID för den här som vi sen kan fånga upp då i vår JavaScript. Som en del av den här template så har vi ett style-element. Den style-elementen är tanken att den bara ska påverka då det som finns inne i templaten. Och det gör vi genom att använda shadow root som vi har tittat på tidigare. Sen utanför så har jag då en, eller som en del av templaten så har jag en produktlista och sen här visas produkter i kolan. Och sen utanför det så har jag då själva anropet då till webbkomponenten productlist. Så vi har en template och sen har vi productlist. Kan vara värt att notera det här. Vi kommer använda det på ett lite annat sätt lite senare då i vårt arbete här då med templates och slots. Så hur ser det här ut då när vi skapar det här än så länge? Vi kan väl ta en liten kort titt på då. Ska vi sätta. Och sen ska vi hitta då produktlistan. I den här så ser vi ju att produktlistekomponenten då att vi har en konstruktor. Den anropar superkonstruktorn för HTML-element. Och sen det enda vi gör där är ju helt enkelt att vi bara sätter produktlistan som p. Tack. Och det kommer vi då titta på lite hur vi kan jobba med sen i de här sammanhangen. Så den här applikationen, den ser ut så att vi har en rubrik.
rubriken har ett stycke. Och sen har vi ju själva produktlistningskomponenten som ju i det här fallet bara skriver ut då produktlistning. Väldigt enkelt, väldigt smidigt då. Och det är väl ungefär det som vi då på något sätt har visat upp här då. Vi kan ju även se att själva template-delen skrivs inte ut. Men tar vi inspekt så kan vi se att här finns det som en del. Och så ser vi att det då blir ett sånt här document fragment som finns då inuti den här template-delen. Och vi kan då se alla de här olika delarna av då det här templaten som vi skapade då med både style-elementet och sen H200P-taggen här då, som vi då ska titta på. Och vi då har även product list och då product listning-tabellen då. Så än så länge har vi en template. Den finns som en del av domen, men den visas inte då i själva body-delen här eller på hemsidan. Där måste vi då kopplas mot template och sen rendera den som en del av Shadowroot. Så låt oss göra det just nu istället för då. Vi kan ha det här disponibla html liggande bara så vi ser en liten quirk kan jag tycka. Men det ska vi då se vad som händer då. Jag skapar en variabel som heter const template som då är lika med document.getElement by ID. Och där vet vi ju att vi kallar den product list template. Och sen för att vi kan få innehåll i den så anropar vi den som heter då content. Så då har vi i template innehållet av då vår template som vi ju har gett product list template i det. Då vill vi ju då för den här komponenten då öppna då vårt shadow root. Och vi kan ju bara för att ni ska kunna se lite de här. Antingen så kan vi ju göra det med hjälp av då själva template. Vi kan bara egentligen lägga in det i document.body.append om vi vill då. Men vi vill egentligen hellre använda det då tillsammans med då vårt shadow root. Så som vi ser här så har vi ju template, document, get element, id, någonting. Template.content, ungefär det som vi gjorde tidigare då. Men vi tar då och säger shadow root. Vi vill ju helt enkelt koppla oss mot det här elementets shadow root. Som ju då är den som finns då i product listing och det är ju då product lists shadow root. Så då har vi den där och sen vill vi ju då för den här koppla då attacha. Vi har attacha shadow och sen har vi ju shadow root och sen vill vi ju då appenda till den. Så shadow root.append, append child kan vi också använda. Och sen kan vi då i den här då ta template och sen vill vi säga clone node och sen vill vi true. Så vi gör det här för att då klona den så vi inte får en sån här kopia på den istället för att då använda template rakt av. Så då tar vi och testar ladda om här och då ser vi ju då att istället för den här produktlistningen som vi satte innan som ju sattes med hjälp av this.innehållsmäll så ersätter vi ju det med då det som finns i template. Vi ser även här då att vi har en produktlista H2. Vi såg ju i vår template att vi gav den en färg blå. Vi ser då att det bara påverkar då den H2 som finns där inne. Vilket ju är en fördel när vi pratar om det här på det här sättet med att vi vill bara påverka de elementen som vi då har inuti. Och sen har vi då den här det stycket som här visas produkter då. Så nu har vi alltså använt oss av template, ett smidigt sätt då istället för att här inne då på det här sättet skriva då HTML:en som en del av JavaScripten, det är att blanda egentligen lite hejvilt, vilket ju kan vara inte så optimalt ibland. Här har vi då istället använt en HTML eller en template och kan då kopplas till. Men det är ju samtidigt lite så att vi måste ju veta att det finns en template. Den måste ju heta product list template för att vi då kan använda den här in.
Så det är inte helt klockrent ändå, tycker jag. Men så får det vara. Så vi tar bort den. Den ger ju ändå ingen återkoppling här. Och sen vill vi ju då hämta ut de här produkterna så vi kan använda oss av det som vi då i det här fallet då vill kalla då slots istället då. Och i det här fallet så vill vi ju då hämta produkterna. Så vi kör en const response. Och sen vill vi då ha fetch. Vi kan använda en await. Lite så mycket smidigare då. Så vi kör en sync. Och så kör vi fetch. Och så kör vi HTTPS. Och vi ska ha samlat kring. Kolon slash slash och sen vill vi ha lager.yml polino.se slash v2 slash products kolon API g ska vara lika med och sen ska vi se om vi kan gå och hämta min nyckel API keys request personal API key om man redan har en nyckel som registrerat och som då finns på en mail så får man den samma igen. Så det är inte så att man skriver över och gör ny hela tiden. Så det här kan ju vara ett sätt att då använda sig av den här på ett smidigt sätt. Oj, det blev lite mellan det. Så då har vi const response, await fetch och sen ska vi ju då ha ut alla produkterna från det, så då vill vi ju ha const result lika med await response.json och sen bara för att säkerställa vi har fått alla produkterna så gör vi result.data. Så då har vi alltså förhoppningsvis en array här då med då produkter som vi då kommer använda tillsammans med då single product komponenten som vi då kommer skriva på ett smidigt sätt här. Så då vill vi helt enkelt testa alla dem här bara, för att se att vi får ut det vi ska få ut. Vi fick då en array på 11 bokstäver. Vi har då en skruv och lite muttrar och sen någon schampo här på slutet som vi då bör kunna få ut. Tidigare så gjorde vi ju någonting, shadow root, någonting, eller ofta så gjorde vi ju this punkt, ska vi se, this punkt in HTML och sen gjorde vi någon plus lika med och sen renderade vi ut single products och sen skickade vi med alla de här som någon form av product och sen JSON stringify och allt det här som vi gjorde innan som ju kanske inte är ska man säga, det snyggaste sättet vi kan göra saker på och att det kanske är bättre att använda andra tekniker så det är ju det vi ska då titta på nu. Så någonting sånt här gjorde vi ju tidigare där vi då använde då JSON parse i ett senare skede för då att minska ner det och liknande. Då. Så i det här fallet så har vi ju då JSON Stringify. Vi har varenda produkt och sen lägger vi till det i en HTML. Ni minns ju hur det var i kursen 1. Minns ni inte så får ni gå tillbaka och titta lite. Men i det här fallet så vill vi inte göra det här sättet. Vi vill utnyttja den här slots-varianten som vi då kan använda. Så då. Det här är ett sätt som fungerar och det är alldeles utmärkt sätt att jobba med det. Men vi kan förbättra det här lite grann, kan jag uppleva då. Så vi vill ju då skapa några element. Vi vill då jobba med det här på ett smidigt sätt då för att appenda då till en shadow root då för att lägga till det då. Så vi vill då loopa igenom alla våra produkter som vi har fått tillbaka så får i lika med 0 och sen i mindre än
result.data.length och sen i plus. Men vi har nog säkert också kunnat göra detta med någon form av for each loop. Jag väljer att göra på det sättet då. Ja, det är smidigt och enkelt. Const product. Den ska nog vara let product. Annars blir det nog. Nej, den har ju. Det borde fungera. I och med att vi vet ju att const och let har scope som då är ett blockscope. Så den borde fungera inom den här kontexten då att använda const. Där vill vi ju då ha result.data. Och sen vill vi ha. Så då har vi tillgång till en produkt. Vi skulle ju kunna se att allt fungerar. Vi skriver ut då varje enskild produkt när vi då jobbar igenom den här. Vilket vi ju då gör där. Och vi ser då att de skrivs ut. Allt fungerar precis som vi då förväntar oss att det borde fungera. Och då vill vi ju då kanske skriva ut ett namn. Vi vill kanske ha någon beskrivning och vi vill ha lite olika saker då som vi vill lägga till. Ett exempel på det här med slots kan vi ju då titta här nere att vi då i vår in i vårt ska vi säga in i vår komponent definierade på det här sättet där vi har en p, sen har vi ett slot name lika med något namn vi ger den och sen har vi då någon form av då default text som vi då vill kunna använda inne i komponenten och sen när vi då ska generera det som en del av de här elementen så vill vi ju då använda då en span. Sen kopplar vi då slot till då det här namnet som vi har då som en del av namngivning in i komponenten. Och sen har vi då det värdet som vi då vill ha. Så i det här fallet så ute i den yttre komponenten som ju då i det här fallet är product list. Där vill vi ju då definiera det här som en del av då single product-komponenten. Men då inuti har spans som då har de olika namnen som vi då kan använda oss av för att då visa upp det. Så i det här fallet så vill vi ju då skapa ett element som vi sen vill appenda saker till. Och sen vill vi lägga det till då Shadowroot i slutändan. Så det allra sista vi vill göra då är Shadowroot append och sen element i det här fallet. Och då låter vi let element vara ett då document create element. Och sen vill vi ju då ha att det här ska vara en del av då vårt single product. Nu ska vi se om vi får till det. Single product typ. Och vi kan då lägga till det då i det här fallet som en del av shadow-routen. Låt oss testa att det här bara fungerar som vi tänkte det skulle kunna fungera. Så vi kör en connected callback. Metod och sen skriver vi bara ut this.inhtml är lika med hej. Klassisk debug-meddelande och sen får vi se om det här skulle kunna vara något som då ändå lirar i vår sammanhang. Och här ser vi ju då att vi får, nu ska vi se, om vi inspekterar så har vi då single product, vi har då hej, vi får då som en del av då det här shadow root elementet då. Och vi kan ju även se hur då, om vi går till index.html, använder oss av då vår template här, misstänker jag att vi borde då kunna även då påverka de här elementen som vi då har inuti. Och det gör vi då inte, vilket var väldigt smidigt. Så då har vi då, här visas produkter och sen påverkas ju inte då den komponenten som vi har då innan. I och med vi då bara påverkar det som finns innan templaten, vilket ju är en väldigt trevlig del här. Då. Så vi har två olika komponenter som inte påverkar varandra, vilket ju är en av de stora fördelarna med då de här komponenterna, Shadowroot och liknande. Då. Nästa steg blir då ju att i vår product list, här vill vi ju då inte bara ha såna här tråkiga hej, som vi säger då. Men vill vi ju då istället skapa någon form av då
Shadowroot. Vi vill då till den lägga till olika slots som vi då har pratat om. Kan färga då och visa och text som finns utanför slottarna och så vidare genom att göra olika saker. Så vi skapar återigen då Shadowroot som då är lika med start attach shadow, och sen vill vi ha att mode ska vara open. Så. Och sen för vår Shadowroot så vill vi ju då skapa Shadowroot och sen punkt inner HTML. Och här kan vi ju då spexa till det lite genom att då sätta att vi vill ha en H3. Det ska då i det här fallet då ha ett slott. Och set name. Sen kör vi product name. Så. Och sen vill vi ju då avsluta slotten och sen vill vi ha någon form av avslut även då på H3. Och då vill vi ju då ha någon form av default product title. Låt oss då se vad som händer när vi då bara renderar ut det här. Då får vi ju då default product title. Vi har inte angett något som ska fyllas i den här slottet, och vi får då de här 11 olika produkterna då som visas då. Men låt oss jobba lite vidare då, och sen vill vi ha produkt beskrivning. Vi kommer ju då förhoppningsvis kunna rendera då fram i ett senare skede då vår beskrivning. Sen vi kan avsluta alla de här produkterna. Och sen har vi ju då slot name, det vill vi ha product description. Och sen vill vi ha default description. Vi testar att då ladda om den, och så får vi ju då att vi får default product title, vi får produktbeskrivning och default description. Vilket ju känns som väldigt rimlig tanke i de här sammanhangen då. Vilket ju är ganska så trevligt. Vi tar en titt på då hur det skulle kunna se ut här i vår produktlista. Vi har då en shadowroot, och sen har vi då för de olika här vi då olika shadowroots. Och sen får vi då en H3 och en P. P-tack på det här sättet då. Och vi ser även vi har de här slotted names då. Men låt oss då istället för att fylla det med de här förvalda eller fördefinierade titlarna fylla det med då riktig data. Och då har vi då element. Till den så vill vi ju i det här fallet då lägga till två stycken spans som då innehåller de här olika och är namngivna då på ett specifikt sätt med hjälp av då slott eller span slott och sen i vårt fall då product name och product description. Så vi skapar då let name span som ju då är vår name span, och kör vi då document.create element och sen vi har span. Så, och sen vill vi ha namespan dot set attribute. Vi sätter då name till, i det här fallet vi såg ju span, vi ska sätta slot här, inte name. Så, och sen vill vi ju då i det här fallet ha då product name. Så. Och sen vill vi ju då även ha ett text content på den här som ju då blir då produktens product.name. Och sen vill vi ju elements.append. Och sen vill vi ju då lägga till den här namespan. Och sen vill vi ju då ladda om. Vi ser vi då får
precis som vi då förväntar oss egentligen. Då skriver vi en 14 som vi då vill ha. Ska passa in här då. Men vi har fortfarande kvar den här default description då vi inte i det här fallet då även med den. Så låt oss då lägga till ytterligare en span. Och vi kommer ska testa en sak, se hur det blir med ordning och så här. Jag misstänker att det inte bör göra några som helst skillnader här. Så vi tar namespan. Och sen byter vi ut namnet där till description. Description span. Vi vill ha en span. Vi vill ha att det ska vara då product description. Så. Och sen vill vi ha product.description. Vi minns ju från konsolen då hur det då såg ut när vi då hämtade saker där. Så låt oss då. Ja, det var ju inte bra. Glömde spara. Kunde vi inte göra den här. Product.description text content. Vi har inte lagt till. Smart email. Så bara för att testa det här med ordning och så att det inte bör. Jag hoppas inte spela någon roll. Description. Element description span. Så. Spelar det massa roll här. Okej. Det kanske var det en sån enkel sak att jag egentligen bara skrivit fel här. Vi får nästan hoppas på det. Och det blev ju så. Underbart. Då har vi ju då att att vi får in den här produktbeskrivningen som vi ju då förväntar oss att vi skulle kunna få in i det här sammanhanget. Vi ser även att vi inte behöver återupprepa den här flera gånger och vill vi ändra i den produktbeskrivningen så hade vi ju behövt göra det på flera olika ställen och lite så här. Vi får lite mer kontroll på de här sakerna när vi gör på det här sättet. Men samtidigt är det ju då en koppling av de här två produkterna som vi liksom inte kommer bort ifrån tyvärr. Men det är i alla fall ett sätt att då jobba med de här olika teknikerna som är då en del av det här paketet som vi har. Så det här var väl egentligen det jag tänkte vi skulle koda idag. Vi ser ju även att när vi skickar in ett tomt värde så får vi inte den här default-beskrivningen. Så det är ju bara när vi utesluter att egentligen ha med den här tomt värde också. Så det vi har jobbat med idag är ju då template. Vi har då en möjlighet för att skapa delar av HTML som inte blir en del av då det som visas på hemsidan. Men vi kan då ha möjlighet för att i en product list till exempel hämta in då den här och hämta ut content från den. Lägga in det som en del av vår shadow root. Och sen har vi ju då även möjlighet för att istället för att skicka med massa JSON stringified som en del av komponenten vi har, de här stora taggarna och så, skapa med hjälp av då slots som i det här fallet lägga in då de här olika bitarna i vår template eller i den här komponenten genom att då använda de här namngivna slots som vi då kopplar oss med hjälp av då i det här fallet spans som vi då använder som för då att koppla oss. Så det här var ju lite en del av det som skulle kunna användas som en del av Web Components för då ytterligare att frikoppla komponenter, kapsla in den datan då sakerna som vi då vill ska kapslas in i en komponent. Vi behöver inte återupprepa oss. Vi vill ha en single responsibility principle och de här sakerna som vi pratade om i kursmanet. Och det kan ju vara bra, intressanta tekniker för då att jobba med Web Components. Så testa det gärna, se vad ni tycker om det. Jag vet inte, jag tycker inte det är det absolut bästa man skulle kunna använda sig av. Jag funderar på om man skulle på något sätt jobba vidare med det om man liksom vill använda en template här inne och sen koppla upp sig på en indis.render till templaten och liksom jobba med det och så. Alltså det kan väl vara något vi skulle kunna jobba vidare med i kommande kursmen när vi jobbar vidare med de här bitarna. Att vi helt enkelt i Connected Callback skapar en
this template och sen rendera ut den. Sen koppla upp oss till templaten och sen jobba vidare med templaten på det sättet. Kan ju också vara en möjlighet. Testa det gärna, se vad ni tycker om det. Det är en viktig del av den här kursen, är ju lite grann att utvärdera. Ja, men hur fungerar de här olika teknikerna? Och nästa vecka i föreläsningen så tänkte jag, nu när vi har lite kött på benet kring komponenter, vi kan lite med en router, vi hämtar data från ett API, vi ser lite hur vi kan göra det på olika sätt i de här komponenterna så här. Vi kan använda oss av templates och så. Så nästa vecka, förutom att då prata om GVT, säkerhet och så, tar vi en liten genomgång av några av de här lite större ramverken som finns ute på marknaden. Så i det här fallet så blir det väl React Angular Vue som är i alla fall genom ganska många och har benämnats som The Big Three. Och så tar vi en titt på hur jobbar de här ramverken på liknande sätt som då Web Components. Och vad är då fördelar och vad är då nackdelar med att använda ramverk kontra Web Components kontra Vanilla JavaScript utan Web Components och liknande. Så det får bli nästa vecka att vi tar en liten titt på hur kan vi då värdera då de här olika teknikerna. Web Components, JavaScript-ramverk som ni säkert har hört talat om. Har ni inte det så blir det nästa vecka. Så då tittar vi lite på exempelkod för de här olika ramverken. Hur hanterar de här olika bitarna som vi då har tagit en titt på då i de här första kursmomenten. Så ni har någon möjlighet för då att jämföra då de här ramverken med det som vi då har gjort i det här fallet med hjälp av de inbyggda teknologierna i webbläsaren. Så lycka till med kursmoment 3, formulärhanteringen där. Se till att jobba igenom den här artikeln på ett bra sätt. Ta de här attributen som required min length, använd dem, försök få till någon bra med de här olika delarna, använd det som ett smidsätt. Vill man så kan man ju testa på det här. Jag laddar även upp det här som en del av kursrepot så ni kan ju tanka ner med DBWeb update borde bli i webapp kursrepot. Annars kan man ju hitta det på GitHub repot om man vill det. Så det är tanken med idag. Lycka till i kursman 3 så hörs vi på torsdag när det är programmeringsstuga. Det blir ju Discord som vanligt, H430 här. Och vill man så kan man skriva Discord så öppnar vi även upp då Zoom. Så kan man prata där, diskutera lite saker. Lycka till med kursman 3. Hoppas det kommer gå superbra. Det är jag nästan säker på. Hej då!